Robin Fifflaren Johansson, mest känd från NIP Gaming, även känd som kommentator, som Source-veteran, CS-veteran överlag. Är på plats här på kontoret och vi ska köra en liten snackis om egentligen karriären från början till slut. Och först och främst, hur är läget? Det är bra. Jag tar det väldigt lugnt nu för tiden. Gör lite, som ni förhoppningsvis har sett, gör lite casting och analyser och sånt på events. Senast var väl Assembly som gick väl helt okej. Känner att jag börjar komma igång med själva castingen lite i alla fall. Och just nu är det 2015 så vi ska ta det mot senare, för det var inte där karriären började, kan man säga, utan den börjar ju när egentligen. Jag började faktiskt spela 1.5 typ ungefär kanske ett år innan 1.6 kom ut. Jag kommer inte riktigt ihåg när 1.6 kom ut, men jag började väl spela Source 2005 jag fick förfrågan av en granne till mig, så vilket vissa kanske känner till, Kiyoshi. Han spelade senast för Fnatic i COD 4 eller COD. Jag vet inte vilket COD. Men alltså han kom och frågade i alla fall, för han kom från Soldier of Fortune 2. Hade spelat det och ville gå över till ett nytt spel helt enkelt. Och då hade Source precis kommit ut. Han visste att jag spelade CS förut, så han frågade ifall jag ville gå med ett nytt lag helt enkelt med en sponsor i ryggen som kunde skickas på lite turnéer runt om i Europa, vilket är någonting som det hade aldrig hänt mig innan i alla fall under den tiden. Jag åkte på lite små turneringar runt om i Sverige, men det var ju typ det enda som fanns. Det var ju en riktigt kul grej för mig, så det var ju egentligen det som var anledningen till varför jag gick över till Source från första början. Just att jag fick åka till Sverige, tävla i olika länder förutom Sverige då. Så det var ju liksom högsta grejen för mig till varför jag faktiskt gick över. Jag hade aldrig spelat spelet innan, så jag visste inte ens vad jag egentligen gav mig in på. Så då började jag 2005 började vi, och då första turneringen efter typ 2-3 veckor, och vi hade fått in, han hade ju redan dragit in lite folk. Jag hade en till nära vän till mig som jag spelar väldigt mycket 1.6 med, som också gick över. Så var jag, Andreas hette han killen, och sen Kiyoshi, och sen så hade vi även fått in Has, vilket hade varit på CPL redan i Source, så han hade spelat Source ända sedan det kom ut i princip. Så han var ett stort namn i scenen redan. Kom också från Soldier of Fortune 2. Och sen en norsk kille som heter Soles. Som redan då var han gammal. Jag vågar inte ens gissa på hur gammal han faktiskt är nu, men han igen kom också från Soldier of Fortune 2. Så det var det första laget då, som vi faktiskt åkte runt och spelade tävlingar på. Och det höll i 2 turneringar tror jag. Sen så tog jag ett break på typ 5-6 månader för vissa som inte ville spela, och jag visste ju inte ens om scenen så mycket, så jag visste inte ens vilka det fanns att välja på. Så blev det lite break där igen, och sen kom väl det var väl då sen det började på riktigt då kom Ad Astra med det laget som egentligen kanske eventuellt spelar mest med under hela min CS-karriär. Ja, om vi går tillbaka till, du sa att det var du, din granne, som startade Source, och du sa även att du började spela något år innan 1.6 kom ut, vilket bör vara runt 2002-2003. Var du någonsin det minsta bra på original CS, så att säga? Jag spelade, för det första när jag började spela CS 1.5, då var det bara med folk från Grums. Det var bara mina klasskamrater, och vi spelade ju på skoj i princip. Vi åkte på någon turnering i, jag tror det hette Viruslan eller någonting sånt, och gick runt, och vi vann ju sånt. Det var helt okej liksom, men det var ju aldrig någonting seriöst. Sen så gick vi med i jag kommer ihåg, det var mycket R60 på den tiden. Spela med, ifall vi har några som är riktigt old school här på Fragbite, så spelar med en klass som heter Hungrig. Jag kommer inte ihåg vilken division vi kanske var division 4 eller 5 som bäst. Men jag provspelade även för ett division 1-lag som hette, det började på D. Vad kan det vara, Deny eller något? Nu är jag inte helt hundra, jag kommer faktiskt inte ihåg. Men jag provspelade faktiskt det. Det var precis innan jag gick över till Source. Så kanske inte den eventuellt bästa spelaren, men jag kunde faktiskt spela spelet. Jag spelade väldigt mycket med kompisar så där. Division 5, de som jag spelade med var redan då ganska gamla, runt 27 till 30 bast liksom, så de spelar ju för skoj liksom, medan jag är fortfarande ganska ung och faktiskt spelar väldigt mycket. Så inte på toppnivå, men jag var heller inte helt fyskam. Du har lite street cred i original CS? Ja, men lite, som sagt, ifall folk verkligen kommer ihåg och faktiskt spelar 60 och kanske även mött oss, så borde de komma ihåg. Men det var ju fruktansvärt länge sedan, så
Jag kom knappt ihåg vilka jag spelade med då. Så. Det här är säkert en fråga du har fått många gånger, i alla fall i början av CSGO, när det var lite analys, vem är vem i den här scenen, för många kom från 1.6 och många kom från Source. Och du sa att du började egentligen ditt tävlingsinriktade CS med din granne, eller i alla fall CS Source. Växte du upp med mycket gaming omkring dig? Ja, väldigt mycket. Jag började faktiskt, min farsas kompis var väldigt mycket inne i datorer och sånt. Han hade flera stycken hemma hos sig. Så det var väldigt mycket att, till och med jag vet inte hur gammal jag var, kanske typ 12-13. Och han var ju redan över 30 liksom. Men han bjöd över för polare och sånt. Han bjöd över mig för jag gillar att spela. Så vi satt och spelade Delta Force och Worms och sånt här, kommer jag ihåg. Och det var ju svinkul. Och på den tiden, det var ju modem liksom. Så när jag ville väl komma hem och spela hemma, då var det ju att fick spara upp, 6-7 spänn, för det var ungefär det kostade i timmen när man skulle koppla upp på modemet. Och det var ju liksom som morsan och farsan sa, det är ju ingenting vi ska betala. Om du vill spela, då får du betala. Så var liksom, hur ska jag hitta det här liksom? För att gå runt och panta burkar för att kunna få spela en timme. Så jag är väl ganska uppvuxen med gaming rent generellt. Jag kommer inte ihåg när vi fick vår första kommundator, men jag, så länge jag kan minnas så har jag i alla fall haft antagligen en konsol eller en dator som jag har suttit och spelat på, så, och det är väl ett väldigt tag nu. Det låter som att dina föräldrar drev ett litet IT-café hemma hos er. Ja, lite. Jag kommer ihåg, min mamma berättade här jättemånga gånger, den första Nintendo 8-bitars de fick. De visste inte riktigt vad det var då, så de hade ju köpt den, morsan och farsan, ungefär en vecka innan julafton. Och då har ju de plockat upp det här själva för oss. Du vet, vi måste ju provspela själva för att kolla, men vad är det här liksom. De hade ju nästan helt spikade. Morsan hade redan klarat av hela spelet och grejer, så det var ju hon som lärde mig liksom. Men så det gör det inte. Hon är ju, om man tänker, man brukar alltid jämföra så som mammor spelar. Så om man har ju kontrollen så här, hon hoppar ju med sig själv när hon hoppar med kontrollen. Det är ju bara liksom trycka B liksom. Hon flyger runt och säger så här gör och så här, men du måste hoppa högre. Och då är det liksom att hon då på i princip hoppar själv liksom, hoppar högre. Så hon har väl varit, om man tänker, insatt kanske redan på första början nu, eller hon var nu mera än vad hon var innan då, men hon har i alla fall försökt hålla koll på vad det faktiskt finns för grejer och vad det är för någonting. Det låter som att Wii eller Kinect skulle vara perfekt för din mamma. Ja, hon borde. Jag köpte faktiskt en sån dansmatta till henne en gång, som hon använde kanske en gång. Så förmodligen så märkte hon, fan vad jobbigt det var, att det blir inget mer. Nej, det hade funkat förmodligen. Om vi hoppar tillbaka till karriären då. Jag kan ju se redan nu, jag är inte någon expert på CS Source-scenen, så det kommer säkert bli mer att du får lära mig lite om hur den fungerade. Men som du sa, Adastra var det första riktiga laget, kan man väl kalla det, som åkte på internationella turneringar och sånt. Ni blev även en del av en organisation som för 1.6-spelare är ganska välkänd, ZEX. Och ni blev även Check 6, som också är en välkänd organisation. Och om du typ skulle dra paralleller med hur en organisation fungerar idag, vad är liksom de stora skillnaderna? Jag antar att de inte är dugg lika. Nej, verkligen inte. Jag menar, och det var som du sa, under den tiden när vi gjorde Adastra först, och det var egentligen menat som, ja, men typ som vilket oorganiserat lag som helst liksom. Vi håller det här namnet tills vi hittar en organ som vill ha oss. Och så kom ju 6 då. Och under den tiden vi tänkte ju, men det här är ju en ganska helt okej orga i USA på 6. Så vi går med de här, och det finns en bild på internet när vi har inga lagtröjor. Vi gick till Dressman i princip och köpte 5 stycken vita tröjor med tuschpennor, och vi ritade i princip på oss själva. Och det var våra lagtröjor. Så det var inte allt som vi hade tänkt oss. Jag tror vi ville på ett event i Finland, och det slutade upp med att vi hade vi fick åka båt över. Det var så här kryssningsbåt typ, så jag tror det tog mellan 14 till 20 timmar. Och de hade bokat rum där, och sen så turneringen, och så hade vi hade ett hotell i Finland också, men innan vi väl kom till, vi började ju redan då på båten, för vi kom in, hade hyttnummer, går in, alla olika nummer. Sen tänkte jag, men vi har fått egna hyttar, det är ju svinsoft det här liksom, fan vilken lyx. Går in, öppnar dörren, och där står det en mexikansk fiskare och någon polack som när jag öppnade min dörr, och jag stängde den lika fort. Jag bara tänkte, det måste vara fel. Och de bara, nej men organ har inte bokat samma rum till Europa. Jag bara, det här är ju katastrof alltså. Det är ju inte fruktansvärt dålig, om man tänker första grejen, bara är det så här liksom en organisation fungerar. Så det var ju första, och det var ju igen katastrof, och det var väl ganska välkänt, och det var fortfarande redan än idag i början på Source att
det var inte så stort. Det var inte många orger som tog upp Source och det var inte så mycket man kunde få liksom. Så man tog i princip det som fanns eller så gjorde man något eget. Så om man jämför med idag, det har väl inte hänt på, jag vet inte, över 10 år kanske att jag faktiskt att jag fått åkt båt till ett event för det första och att öppna mitt hotellrum där det står någon mexikansk fiskare eller en polack. Så det är väldigt stor skillnad i alla fall när det kommer till både hur man behandlar spelare och lagen och hur allting är uppbyggt. Men Ad Astra, kärnan vad ni än hette, hade ju ändå ganska stora framgångar i början. Ni tog 2 titlar tror jag det första året ni spelade och ni tog typ 5 pallplaceringar till, så ni var ändå ett europeiskt topplag om inte bäst i Europa ett tag. Och om vi hoppar över lite till någonting jag ändå är lite bekant med, så är det ju CGS. Det var det största som hände i Source. Det var den här superduperligan som skulle liksom dra ihop lag från hela världen som skulle spela världsfinaler, och det var typ LCS fast alltså i League of Legends fast för Source och många andra spel. Det var ett kombinerat spel för att ge lite historia bakom det. Och ni var ju definitivt en kandidat till att bli draftade, för det var en draftingprocess där man skulle representera olika länder eller olika huvudstäder eller städer. Och någonting jag tycker är intressant är ju hela den här uppståndelsen kring den här draftingen, för Fnatic var världens bästa lag, ett gäng holländare. Ni var också ett av världens bästa lag. Sen var ju Eyeballers lite av en uppstickare, svenska laget med bland annat Red som vann poker-SM för några år sedan. Rolig anekdot. Och det slutade med att ni slutade 3 i draftingturneringen. Fnatic kom 2, Eyeballers skrällde till sig vinsten. Heatons lag, Stockholm Magnetic, plockade upp Reds lag, Eyeballers. Och då trodde alla att BSLs lag, Berlin Alliance, skulle ta Fnatic. Jag är lite nyfiken på hur nervösa var ni på att missa möjligheten att spela CGS? Visste ni mycket om turneringen och pengarna som var involverade, och liksom hur nervösa var ni i det tillfället? Jag kommer bara ihåg när det blev utannonserat i början av 2007 om att det skulle komma en ny stor turnering för Counter-Strike Source. Och vi var ju helt pepp liksom, för vi hade ändå vi var ju inte rankade 1 i världen, det var ju som du säger Fnatic. Vi kunde slåss om en pallplats egentligen i princip, men vi hade väldigt många som var unga. Som spelade inte i mitt lag men rent generellt i Source-serien, så kom det här upp, och som du sa, Eyeballers, det var ju i princip, det var ju när väl CGS blev utannonserat, det var väldigt många FP6-are som gick över för att kunna komma med i CGS, om man kollar bara på alla amerikanslag som var med. Och då var det ju, som du sa, själv Red var ju en av de spelarna som gick över från FP6 i Europa. Så deras lag, de hade lite Source-spelare sedan innan, bland annat min gamla lagkamrat Has. Och de skrällde väl. De slog oss. Vi hade egentligen räknat med att slå dem. Och sen så Fnatic skulle det bli svår. Sen så kommer det upp till, det var inte bara om man tänker själva turneringen som gällde. Det som det fungerar är att efter turneringen så kunde både BSL och Heaton välja lag som de vill att man ska spela showmatch emot. Och jag tror vi kanske spelade 3, 4, 5 stycken. Och det var ju en del lag där. Och alla spelade. Och innan draften, vi gick egentligen och tänkte igenom, men hur kommer det se ut? För vi visste nästan att Emil kommer vilja ha ett svenskt lag. Och då var det ju mellan oss och Stockholm, eller Eyeballers. Och de hade ju redan bevisat att de vann turneringen, så Emil igen. Och det var ju på en 6:are. Emil var en 6:are. Vi tänkte det är ju ganska givet liksom. Så han valde dem, och sen så stod det mellan oss och Fnatic. Och jag var aldrig varit så nervös i mitt liv, för det var upp till det igen då. Source var väldigt litet. Vi hade inte så mycket. Under den tiden det här var 2007, då var jag 19. Och det var ungefär under den tiden att om jag inte blir draftad här så kommer jag nog förmodligen sluta spela. Jag måste liksom börja jobba och sånt. Så det var en riktigt stor grej liksom. Och jag kommer ihåg det. Det är ju tv liksom, som han stod där med sitt block och skrev någonting, och så suddade han, och så skrev han någonting mer, och jag tror det var någon lapp som kom ut, men i alla fall, så vi satt och tänkte bara, det här är ju hur nervös som helst. Så välde han ju givetvis oss och alla, det var ju en riktigt stor grej över varför blev vi valda istället för Fnatic. Och det folk inte vet om, det är att under de här showmatcherna, Fnatic-laget under den tiden, de slog aldrig Stockholm en enda gång under showmatcherna. Inte en enda gång. Och han visste under samma turnering eller under samma event,
så kommer de här lagen få mötas för seeds i princip till Worlds-turneringen, så kommer det bli lite senare in på året. Det är liksom, så den som vinner där kommer få högre seed och få möta ett sämre lag. Så det var en stor grej liksom. Och Fnatic har aldrig slagit för Stockholm. Vi slog dem några gånger under showmatch. Och det är i alla fall min tanke att han valde oss på grund av det. För han vet att vi kan slå Stockholm. Medan han hade väl kanske en liten givning, eller kanske en liten grej om att det kommer inte Fnatic kunna göra. Och som du säger, du har aldrig varit så nervös som under den här perioden när BSL satt och kladdade på blocket. Fick du någon som veta om han skrev något annat lag än er någon gång? Det var någon bild som kom ut på gamla Kadred-sidan, och då var det, för folk hade ju sagt det, eller om det var han som sa själv, att han visste inte riktigt, han hade skrev Fnatic ut och skrev oss och skrev ut det och sen så valt oss. Så var det väl inte riktigt. Han hade i princip skrivit Noah redan och sen skrev en smiley i princip och satt och fejkat att han såg ut och sånt då. Och det hade ju Fnatic-spelare då sedan sett och tagit en bild på. Så det var också en stor grej liksom. Just att men det var ju inte riktigt så. Han hade ju redan haft oss i åtanke redan från första början. Det bara såg väl lite kul ut då, men igen då, det var ju, hela grejen var ju för tv liksom. Så det var ju väldigt mycket fake smile och så här, lite så här spännande och sånt liksom. Ja, precis. Men det var ju oss han hade haft ögonen på hela tiden. Jag måste fråga två saker. Först och främst, när de faktiskt, det var Red Eye tror jag, Paul Chaloner som var den som utannonserade vilka som var valda. När han sa Team NOA, först och främst, går den, ska man säga, befrielsen, lättnaden, går den att jämföra med någonting som dagens tittare kanske har fått uppleva i dig, så att säga? Typ när det var en Cologne. Ja, nästan. Alltså grejerna, för folk, jag brukar alltid jämföra när folk säger så här, vad är det bästa CS-minne? Jag brukar alltid säga CGS, även nu när vi har vunnit Major, eller med mitt gamla nipplag, vi har vunnit Major och vi var helt oslagbara och så. Men jag brukar alltid säga CGS, och det är just för att om inte jag hade blivit draftad hade jag förmodligen inte suttit där idag, och jag hade nog förmodligen inte ens spelat CSGO. Så det är just själva grejen, var ju så stor grej för mig, och speciellt när man har i princip gått till föräldrarna och sagt att men det här är det sista, om inte jag kommer in här så då får väl jag försöka hitta ett jobb liksom. Så just jag kom bara ihåg själva grejen att jag tror till mig jag nästan knuffa in Olander i några stolar när vi blev draftade, för jag var så glada, bara i princip en sån riktigt hård knuff liksom. Men jag tror det som kommer närmast är väl förmodligen Cologne-vinsten, tror jag, mest bara för man har ju arbetat så länge för att få en major liksom, och det inte hände. Så det är väl den närmaste, men jag kommer till exempel aldrig glömma bort just själva grejen att jag faktiskt kom med i CGS, och det var egentligen, jag vill tycka att det var egentligen så allting startade och fram till så som jag är just nu. Intressant tanke. Du sa att om ni inte hade blivit draftade hade du förmodligen inte fortsatt spela. Vad gör de här Fnatic-spelarna idag? Vet du det? Ingen av dem spelar. De höll faktiskt på, igen, säsong 2 CGS, så försökte de igen då. Och då fick de faktiskt 2 spelare med sig i lag. Men de andra, jag tror direkt efter när CGS väl var dött, då gav sig allihopa i princip. Det finns inte en enda spelare i det Fnatic-laget som spelar kvar.